Producciones Gilbert Records. Om ni hör att någon visslar, för fan gå ej dit. Det kan ju vara min farsa som vill lura eder hit. Han står där ute i busken, iklädd en peruk. Han skriker till och hotar, skålar över min kuk. Han är blottad ifrån ingenstans, och han är ju redigt jävla sjuk. Ni kanske tror att han är farlig, men det är han ej. Men gå inte för nära, för då sprutar han på dig. Han har rekord i kukskrut, kukor och skräm. Meter har han sprutat, så akta dig för den. Han är blottad ifrån ingenstans, bara spärr. Records. Det är ju att gå hem. Nu har jag tagit över röster, blottaren som var min.